Daniel, in fram mål! Där ja! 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 Kom igen! Upp igen! Må vi gå i! Kom igen Daniel! Så går du på mål! Got you! Åh, oh, så lyssna det! Vi tar mål, Evan! Evan, får han mål! Kom igen, Daniel! Det är bra! Kom igen, Evan! Åh, så vill vi gå i! Kom igen, kom igen! Ja, kom an, snurra. Sätt ett isak, ja. Ja. Daniel, angrymma in från Morgens. Kom igen, Daniel. Ah, det är vårt försök. He's got to be the challenge. Come on, Adrian! Come on! Oh! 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 Sonja! Ja! Kom igen! Kom igen! Centre, Daniel! Kom igen! Kom igen, Vegard! Kom igen, Vegard! Bra Adrian, glimrende! Ja! Sonja! Vet du Adrian? Kjøtt! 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 Nå da! Mål! Ja! Ja! Åh, nå! Det var meg! Litt nærmere, Daniel! Så, så snur du! Kom igjen, Olav! Åh! Det kunne ha vært det! Jo da! Ja, kom igjen nå! Jo da! Kom igjen! Thank you.
Spero che. Però lo è. Sì, ma. Un po' fuori. E noi. Ja, må vi gå inn, gutter? Kasper er med, bra! Veldig bra! Og så nå! Ja! Matchvinn, Bergen nå! Nydelig, flott sentring! Flott sentring, Adrian! Spennende! Kom igjen, Even! Flott sentring! Godt skutt!